Hej och välkommen till Solastic ASMR. Idag kommer jag bjuda dig på en avslappnande massage. En massage av hårbotten, nacke, axlar, också bröstet här. Bara för att få det helt avslappnad. Hur mår du idag? Okej. Jag tänkte att vi kunde börja med en hälsodeklaration. Nu är det här bara en avslappningsmassage, så att jag kommer inte att behandla dig. Men det kan bara vara bra för mig att veta om du lider av något hälsotillstånd eller om du har några allergier. Okej. Vi kan börja med ditt namn. Ja. Okej, hur gammal är du? Och hur skulle du beskriva ditt allmänna hälsotillstånd? Frisk. Med lite huvudvärk ibland, okej. När skulle du säga att den här huvudvärken kommer? Ja, du tror att den är stressrelaterad, okej. Ja, jag jobbar ju inte inom vården eller så, så att om du har återkommande huvudvärk så kan det vara bra att vända dig till sjukvården. Och också se över din livsstil såklart. Okej. Äter du några mediciner? Inga mediciner. Ja, förutom huvudvärkstabletter, okej. Och vilka tabletter brukar du ta? Okej. Och känner du att de hjälper? Bra. Och har du några allergier? Inga. Okej. För att jag kommer att använda en olja idag. Och du får se till om du är känslig mot dofter eller så. Men den är inte helt doftfri. Så hade du varit känslig mot parfym eller mot eteriska oljor så hade jag valt en mer neutral olja. Ja. Du får känna på den först också innan så att du vet att du tycker om den. Har du några tidigare medicinska tillstånd? Okej, inget. Du har varit frisk hela livet. Skönt att höra. Och slutligen bara din kontaktinformation. Så ditt mobilnummer, mailadress. Ja, och mailadress. Kan du bokstavera det? Är det som ditt namn? Okej. Okay. Gmail. Mm. Så fint. Har du någon smärta idag? Smärta kring nacke, axlar? Okej. Okay. Du känner dig lite spänd. Ja. Vad gör du om dagarna? Du har ett kontorsjobb? Mm. Ja, det är väldigt vanligt att man får ont i handleden också. Ja. Så, ja, som sagt, jag kommer inte behandla idag. Jag ville bara veta lite om ditt allmäntillstånd. Vi kan ju boka in fler behandlingar där vi kommer jobba på djupet om du vill.
Det här är oljan som vi ska använda idag. Arnica, massageolja. Arnica kommer från växtriket. Det är en växt som tillhör solrosfamiljen. Och används inom naturmedicin. Den har använts för att behandla smärta. Särskilt muskelsmärta eller smärta i leder. Här står det också att den är värmande. Jag gillar verkligen Veledas produkter. Jag har inte jättemycket koll, om jag ska vara ärlig, på innehållsförteckningar och sådär, men de känns ju väldigt naturliga. Skulle kunna ta en titt nu. Den här ska innehålla 100% naturliga ingredienser och 80% av de här ingredienserna är ekologiska. Så den innehåller då solrosfröolja, olivolja och parfym. Men parfymen kommer från naturliga eteriska oljor. Den innehåller då arnica, blomextrakt och sen lite andra saker som jag inte vet vad de är. Men extrakt och eteriska oljor. Så det var väl ungefär som jag trodde. Jag har läst att arnica sägs lindra inflammation. Så ja, vi får se. Jag tycker att det doftar lavendel. Minns inte jag om lavendel var en av ingredienserna, men det ser inte ut som det, men ja, det doftar lavendel tycker jag då. Det kan jag få känna. Väldigt härlig doft. Ja, ska bara ta lite i mina händer. Värma upp mina händer. Vi kommer då fokusera på axlar, nacke, för att ja, man kan ha spänningar i nacken som kan ge huvudvärk, men också hårbotten och lite av bröstet. Inte dina bröst, alltså bröstmuskulaturen. Nu är mina händer varma. Jag vill att du bara slappnar av. Du kan blunda. Och du får såklart ställa frågor om du har några frågor. Eller om du har något du vill prata om, så går det bra. Du får bestämma hur du vill ha den här sessionen.
Jag bara masserar, knådar dina axlar. Det ska inte göra ont. Det ska bara kännas behagligt. Det är lite spänt, särskilt på den här sidan här. Gör det ont? Det känns okej. Okay. Det ska inte göra ont. Om det gör ont så ska det göra liksom skönt ont. Men nu ska jag bara mjuka upp det här området. Bara värma upp det lite här med min hand. Ta andra sidan också. Bara värmer upp dina axlar bakifrån. Så lite mer på den här sidan. Det är så fint när man känner att de här knutarna liksom släpper. Mycket mer mjuk på den här sidan. Vilken hand skriver du med? Okej, det förklarar saken. Så. Bara ta lite mer olja. Jag tycker också bara andas in den. Ta några djupa andetag. Du kan tänka dig att du liksom andas in lugn och andas ut stress. Ja. Okej. Du kan fortsätta att andas lite djupare också. Ska
ska jag massera din nacke. Andas djupt om det gör ont. Nej, jag ser. Det är inte så farligt. Det är bara skönt. Finns det någonting i ditt liv som du känner att du kan ändra på för att liksom slippa den här smärtan eller förhindra att den kommer tillbaka? För att absolut, massage är bra, men det krävs oftast en livsstilsförändring för att det ska bli helt bra. Om man bara går på massage så är det bara att liksom ett plåster på såret. Men tänk, om du har ett kontorsjobb, kan du variera din arbetsställning till att ibland stå upp när du jobbar? När jag jobbade på kontor så brukade jag, då hade jag ett hyrsäng på ett skrivbord, och då brukade jag höja det så fort jag gick ut från mitt rum, så om jag skulle på toaletten eller om jag skulle på lunch, så stod ju bordet i högt läge när jag kom tillbaka. Och om jag var lat så stod jag bara några minuter. Det är väldigt skönt att sitta, men det är viktigt att variera sin arbetsställning. Okej. Tänker att jag bara slätar ut lite här på bröstet. Lite upp mot axlarna. Bara för att det här är så avslappnande. Jag bara drar försiktigt. Lättare. Du kan slappna av.
Man kan verkligen ta hjälp av sitt andetag. Några gånger under dagen så kan du försöka bara bli medveten om din andning. Du kan göra bara ett andetag. Bara ta ett medvetet andetag in och ut. Bättre såklart om du tar några fler och känner in. Ser om du kan låta andetaget komma hela vägen ner till din mage och expandera hela dig, hela din överkropp. Okej, nu ska jag massera dina händer och dina underarmar. Okej. Värmer upp lite här. Värmer upp dina händer. Sen ser jag uppåt. Upp för din hand. Jag gör det lite snabbare nu. Jag tänker att du behöver lite energi nu. Din andra arm. Nu tänkte jag avsluta med en skön hårbottenmassage. Jag ska bara torka av mig oljan. Så att du inte blir helt kladdig i håret. Så. Luktar lite citrus också. Tänkte ta det här verktyget då. Det är så effektivt. Okej. Du kan bara blunda. Och slappna av. Du kan fokusera på din andning om du vill. Eller bara låta det vara. Det är helt okej. Vad den väljer att göra. Jag känner nästan som att jag har gett dig några läxor under den här sessionen. Bland annat att se över hur du jobbar, variera
din arbetsställning så gott det går. Ta några pauser under dagen när du fokuserar på din andning och tar en eller några medvetna andetag. Och känner in, hur känns det i kroppen? Okej, vi kommer att avsluta här. Tack så hemskt mycket för att du var här idag. Jag hoppas att du är avslappnad nu och att du kommer att sova gott. Ta hand om dig. Hej då.